är snygg. Du är assnygg. Du vet inte. Bitch. Hej allihopa, nu är vi på TubeCon i Kristianstad. Ja, och jag är här med Jakob. Jo, Nathalie. Och mig Sofia, och vi ska köra en Stranger Strings Challenge. Reglerna går så här. Ni är nervösa va? Ja. Vi har skrivit ner olika, lite sjuka påståenden om oss själva. Och sen ska man läsa upp en i taget. Sen ska vi spränga ner den vi tror att påståendet är om. Vi kommer börja med att ta på oss skyddsglasögonen. Det känns... tandläkare. Ja, eller kemi. Ja, kemi. Vi börjar läsa första påståendet. Jag. Tandlapp. Okej, korken av. Men va? Jag föddes med svart långt hår. När ska man spruta då? Ingenting! Det är inte mitt påstående. Va? Nej. Det är inte mitt. Det är Tios. Det är Tios. Nej. Jag visste det. Jag visste också. Jag bara är säkert den blondaste. Jag tyckte okay. Att du hade lite mörkare. Ska vi göra så här nästa gång? Att vi låter det sjunka in. Och sen räknar man till tre. Och sen sprayar man samtidigt. Okej. Okay, ja. Okej. Okay. Jag fick min första telefon när jag var 5. Sen räknar man till 3. Vadå jag? Jag fick hela munnen. Alltså det fanns inte ens jag på. Nej, jag har inte fått någon. Nej. Var det du? Ja, det var en sån felgrej typ. När du var 5? Ja. 5, du gick här på dagis. Jag fick min första i 9. Nej, 16. Ja, 16 jag också. Men ska vi inte räkna till 3? Jo, vi skulle räkna till 3. Jag blev bara så excited. Jag kan bara spraya. När jag var liten så gick jag i sömnen utomlands och gick ut från hotellet mitt i natten. Ja. Nej. Åh jävlar, kolla väggarna. Var det du? Nej, det var. Var det Jakob? Nej. Det var du. Var det jag? Nej. Jo. Vaknade du upp när du gick din promenad eller? Nej, men nu vet du, mamma vaknade när jag öppnade dörren. Men jag hann komma ut från hotellet. Ja, vi har en spray. Okej. Jag. Okej. Okay. Jag har vunnit SM. 1, 2. Men vadå, alltså, du skulle se bra på mig för att du vet inte vad du menar. Det är någon som det stämmer, det var, det är jag. Jag vet inte. Vi sprayar inte asen, vi sprayar inte såhär asen länge. Ja, jag skulle bara säga. Okej, jag började snorgråta när jag träffade min idol förra året. 1, 2, 3. Va? Nej, det var jag. Va? Nej, det var jag. Alltså. Det var Håkan Hellström. Mina favoritfärger är svart och vit. 1, 2, 3. Rakt ut. Min är tom. Vems favoritfärg är svart och vit då? Theo. Ja. Jag har blivit jagad i en djungel av en elefant. 1, 2, 3. Det är inte jag. Är det du? Nej, absolut inte. Det var inte. Var det du? Ja. Ja. Men vad fan? Fan vad du har levt mycket då. Ja. Så unga år. En gång ramlade jag när jag cyklade och skrapade upp hela magen. 1, 2, 3. Erkänn det du. Ja, det är jag. Jag har aldrig kissat i en skog. 1, 2, 3. Okej. Är det du? Ja. Har du inte? Nej. Varför inte? Det kan ju behövas. Det är inte din grej. Nej, vi bara, det är vår grej. Jag räknar alltid till 1000 innan jag somnar. Det är absolut inte. Det är inte du. Är det? Jo, du visste. Nej, det är inte jag. Det är du! Nej. Skrev du det? Ja, det är jag. Vänta, vad skrev du? Att jag räknar alltid till 1000 innan jag somnar tyst. Snabbt. Nej, vad sjukt. Ja, det är en annan fråga som är nästan exakt likadan. Okej, jag räknar alltid till 100 innan jag gör en video. 1, 2, 3. Snälla, oh my god. Okej. Åh, i håret också. Åh, jävligt. Åh, jävlar, nu kom det lossnar. Så du räknar till 100 och du till 1000. Och så ligger det där inte varandra fast ingen anar någonting. Nej, men vadå, jag gör det innan video. Jag gör det innan jag somnar. Jag tror du sa somna. Men jag gör det bara ibland. För att jag ska vara tydligare i mina ord när jag gör video. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jag somnar alltid efter 12. Vem spelar på mig? Jag. Spelar du mig? Nej, men det var jag. Jag somnar också alltid efter 12.
Det är inte bra. Nej. Gå och lägg i tid för fan. Om ni kan sova, utnyttja det när ni är unga alltså. Det är så värt. För du är så gammal. Ja men ja. På lågstadiet hade jag en skylt med överkryssat potatismos runt halsen när vi skulle äta. För jag hatade potatismos. Så jag fick stekt potatis istället. 1, 2, 3. Ja, mig inte. Det var jag, det var jag. Okej, vi har lärt känna oss lite bättre. Vilket tyckte ni var mest chockande att höra? Jo, det här med sömnen. Men det där med elefanten. Ja, och det där med elefanten. Elefanten var det. Den är ju såhär. Nej. Vad var det som hände egentligen? Nej, men vi var utomlands och sen så skulle vi rida elefant. Den elefanten blev galen och typ såhär började såhär hoppa runt och slå sönder hud. Nej! Bilar och sånt. Nej, va? Jo, och så att alla fick hoppa av i sina elefanter och springa och så jagade den oss. Nej! Gud vad sjukt. Kan inte alla som kollar på detta skriva en sån sjuk grej om er som typ, om andra hade den så skulle de inte tro er. Det var lite så nu ju. Kanske fler som kan relatera till Nattia som räknar till 1000 varje kväll. Kanske finns någon mer där ute. Ja. Men tack för att ni kollade på den här videon. Och ja, det är lite dålig stämning här just tack. Nu så måste jag gå och fika eller någonting. Hej då! Hej då! Hej då!